Innan du börjar köra ska du hitta rätt körställning. Det görs när du kör en ny bil eller om någon har ändrat körställningen i bilen du brukar köra. Det är viktigt för att inte skadas vid eventuell olycka, men också för att sitta skönt och kunna styra säkert. Körställningen ställs in när bilen står stilla innan du börjar köra. Målet är att sitta bekvämt samtidigt som du når ratt och pedal utan ansträngning, ser hela vägen och instrumentpanelen framför dig, har säkerhetsbältet nära kroppen och nackstödet i rätt höjd. Dessutom ska speglarna vara inställda så att du ser så mycket som möjligt av det som händer runt bilen. Du ska sitta så att du tydligt ser vägen framför dig ovanför ratten och samtidigt ser instrumentpanelen genom ratten. En riktlinje är att man ska kunna skymta motorhuven. En annan riktlinje är att man ska kunna ha en knytnäve mellan huvud och tak. Du ska sitta så att du når kopplingen med lätt böjt ben för att kunna trycka ner kopplingen helt utan att behöva ändra sittställning eller använda kraft för att nå. Sätet ska inte tryckas ner av ditt lår. Du sitter bra om du har kopplingen i botten och benet rakt med en lätt böjning. Är det en automatbil är det bromsen man kontrollerar mot. Ratt. Avståndet till ratten kan du justera genom en spak som sitter under ratten. Lossar du på den kan du dra ratten mot dig eller ifrån dig beroende på behovet. När du sitter bakåtlutat, rakt och avslappnat kan du sträcka fram armarna för att ställa in avstånd till ratten. Dina handleder ska kunna vila på ovansidan av ratten. Det ger en bra position när du sedan kör och håller enligt 2:15. Sitter du för långt ifrån blir det svårt att styra. Sitter du för nära riskerar du att skadas av airbagen om den skulle slå ut. Ratten ska inte slå i dina ben när du kör, men den ska heller inte täcka sikten eller instrumentpanelen när du tittar framåt. Bältet ska sitta tätt nära kroppen och inte vara vridet. Har du ytterkläder eller andra tjocka plagg mellan dig och bältet får du gärna ta av dem. Det är säkrare vid eventuell krock eller hastig inbromsning. Det går att justera höjd på bältet i sidan. Det ska inte sitta över halsen eller skära in. Den ska sitta rakt över bröstet. Det får inte vara snurrat. Syftet med nackstödet är att det ska ta emot ditt huvud vid krock. Ställ in det så att hela ditt huvud tas emot bakåt. Om det sitter för lågt riskerar du nackskador vid krock, då nacken kommer belastas onaturligt. Speglar ska ställas in när man sitter i naturlig körställning för bästa resultat. Om du lutar dig framåt för att ställa in spegeln kommer du inte ha samma synfält när du sätter dig i din körställning igen. Målet är att se så mycket av bakrutan som möjligt för att se vad som händer bakom bilen. Sidospeglarna ska visa en liten del av bilen. Men med fokus att se bakåt och sidan av bilen. Att se bakre handtaget på bilen är en bra riktlinje. Höjdmässigt kan man tänka att man ska se 50% himmel och 50% väg. Backspegeln visar rätt skala och proportion, men sidospeglarna är komprimerade för att visa så mycket av din omgivning som möjligt. Det du ser där är därför inte i rätt storlek och skala.
Det kan vara bra att tänka på när du exempelvis ska bedöma avstånd, svänga in framför någon eller tajma in en cyklist. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.